Mann, immer nur das Thema. Ah, du kommst aus dem Brück, ich bin ein Gärbler. Fettsäge! Warte, pass auf, das ist ja eben. So hat man nicht gefallen. Stop, man! You're making me fucking hurt with that voice. On the target also. Just jump. Peek him. He's having just a peek. Hey, I know where you are now. Det är han mentalt efter mig, eller? Oh my god. T-spawn och gömma mig bara. Se ifall det funkar. Ser ni den kroppen? Är det bara jag som ser den? Sitter ute och chillar. Oh. Ah, ja. Fan vad syr. Fy fan, han träffade inte ett enda skott, Johan. Jag var stor där. Alltså... Han är här uppe, han är här uppe. Yellow one behind you. Jag trodde den istället.